Hej på er allihopa! Idag är jag på väg till Kabes pressvisning av 2026-modellerna nere i Hoks herrgård. Passa på att hänga med så ska vi visa lite riktigt kul grejer. Här syns det Kabe-flaggor. Massa bilar. Det blir spännande detta. Här kommer lite nyheter från 2026. Vi börjar med Imperial 880 såg ni där. Och det är en av grejerna att Kabe gör om sina beteckningar inför 2026. De kommer nu stämma med längden på bilarna. Jag ska gå igenom det lite mer längre fram. Vi tar ett svep runt 860 som den hette tidigare. Den heter numera 880. Det är ett helt nytt kjolpaket på de här bilarna och det innebär också lite andra luckor som ni såg där. Det är ny stripning på den och ni ser ett snyggt Imperial-märke där uppe och ni ser att stripningen också är lite annorlunda. Garaget ser ut ungefär som det har gjort innan. Om vi kikar inuti så en av de största nyheterna här, det är ju den här tvn är flyttad. Som ni såg där så sitter tvn numera mellan köket och soffgruppen. Ni ser designen, luckorna, taksängen, det är ny design på. Luckorna är släta, lite mattvita luckor. Och här ser ni den nya tv-infästningen. Och tvn går upp automatiskt när man trycker på en knapp. Det finns plats för en 32-tums tv där. Köket känner ni igen från 2025. Det är de här svarta kranarna, en induktionsplatta, 2 gasolplattor. Ugnen, frysen och kylen från Thetford, det känner ni också igen från 2025. Duschkabinen här ser ni, det är en svart ram runt som jag tycker är väldigt snyggt. Och går vi längst bak i bilen så ser ni också att här har man numera fått plats med 2 stora fönster. Man har tagit bort de här hyllorna som var på varje sida och man har gått fram med det här mjuka mörka materialet på väggen. Garderoberna bakom sängarna här ser ut som förut med belysning inuti. Toaletten känns också igen från tidigare 860-modeller. Handdukstork svart. Armatur svart. Och man kan ju stänga den här dörren fram så man har det här badutrymmet där. De här större fönstren, det har ju möjliggjorts dels genom att markisen numera sitter på taket och inte på väggen. Det är också en väldigt bra grej. Här ser ni luckorna, de här nya mjuka designen som är på dem. TVn innebär att det här vitrinskåpet som var ovanför där försvinner. För tvn går upp där. Och när tvn är i uppfällt läge så är den precis ovanför de här nackkuddarna. Så man får trycka ner nackkuddarna så mycket det går och då är tvn precis ovanför. Vi har de här svarta kranarna. Och vi har induktionsplatta och 2. Och sen vi spisen med en induktionsplatta också. Vi har garderoben. Och det här framme har vi ju garderob också för instegshänga jackor och annat. Här bak ser det ut som förut, men duschen ser ni har fått svarta kanter här, riktigt nice look faktiskt. Och sen här bak har de gjort nytt. Ni ser också den här designen längst upp, det här vita stycket, det blir en mjuk övergång mot de här skåpen som är ovanför huvudkuddarna där sen. De här stora fönsterna är riktigt läckra, det ger väldigt fint ljus och den här softa inredningen som är på väggen. Mellan sängarna ser ni där bak att det är hyllor där man kan ställa telefoner och böcker. Och här nere har vi ett USB-A och en USB-C och en 230-uttag. Och det är också dessutom en knapp där du kan släcka all belysning i bilen. Och sen har vi läslampa på varje sida. De har också en USB-C under sig.
Högtalare där bak också. Och här finns ett tv-fäste, såg ni där. Om man vill ha tv bak vid sängen. Nytt för i år är också Kabels nya styrsystem. Smart D 2.0. Systemet bygger på CAN-bussteknik, vilket ger ett snabbare, stabilare och en mer precis styrning av fordonets funktioner. Dessutom nytt gränssnitt, Bluetooth och automatiska uppdateringar. OTA-uppdatering over the air kommer betyda mycket för att kabel kan trycka ut uppdateringar och du behöver inte lämna in bilen för det. IP-radio och appar kommer också finnas i detta. Då går vi in i 910 som numera heter 930. Ni ser den nya designen på, och ni ser också markisen som sitter på taket här. Och det stora bakre fönstret på denna också. När vi kommer in, ni ser den nya taksängen och luckorna, designen på dem. Och vi ser tvn här nu som sitter mellan köket och soffan. Köket känns igen ganska mycket från tidigare modeller. Det fina i de här bilarna också nu, i alla de här helintegrerade bilarna så har ett nytt chassi förutom den tidigare 810 RI som har bakhjulsdrift. Den har kvar sitt chassi, men de övriga integrerade har helt nytt chassi som är lägre. Det innebär att man får plats med mycket större tankar. Medan vi glider igenom 910 som den hette förut och numera 930 så kan jag berätta det att tankarna numera är en färskvattentank på 285 liter och en gråvattentank på 150 liter. Och sen finns också en ny toalettlösning med en 55 liters tank som jag ska förklara lite mer kring lite senare här. Ja, vi fortsätter kika igenom 910. Ni som känner igen 910 ser att själva layouten är ju densamma här. Här har vi en Cinderella-toalett i just detta exemplaret. Man kan stänga till och få det här stora goa badrummet här bak. Så layouten är ju densamma, men designen på den är ändrad nu då. Som ni ser på taksängen och luckorna och det här. Jättesnyggt med de här svarta detaljerna. Jag ska ta en titt också på Kabel Royal 910. Den hette ju tidigare 880. Men de halvintegrerade modellerna, de är 30 cm längre i benämningen nu då, för att det ska stämma med verkligheten. Här ser ni den här tvn ligger dold bakom där. Den körs upp med en knapp. Innebär nu att du kan sitta i 2 personer i de här förarstolarna där och titta på tv, vilket är riktigt nice. Ser de nya skåpen här också. Luckorna. Denna bilen har en ugn under diskbänken där. Ny kyl och frys. Vi går bakåt. Här ser vi också de här stora fönstren och den här mjuka, mörka inredningen. Vi ser också att det ligger en fin indirekt LED-belysning längst upp vid taket, vilket ger en väldigt god känsla i hela detta utrymmet. Här är riktigt bra förvaring också, garderober med hängmöjligheter. Här har vi toaletten. Och duschutrymmet där. Ja, det är en väldigt ombonad och trevlig känsla i bilarna.
Vi ska ta en titt också på Kabe Royal X810. Den här hette ju tidigare då 780. Den heter numera 810 då. Så att här gäller det att tänka till med benämningarna. Här ser vi taksängen och de nya luckorna som är med den här softa designen. Och design med svarta handtag, svart armatur där med svarta kranar. Svart kyl och frys. Ugn givetvis. Här har vi en fransk bädd och då är ju toaletten och duschen på sidan och så är den här lite sneda sängen jämte. Även här den här mörka, mjuka designen på väggen är framdragen hela vägen där som ni ser. På denna bilen så är ju taksängen helt integrerad i taket så att det går ju i ett där. Mercedes bil. Ska ta också en titt i Kabe Imperial 790. Den har kvar sin benämning faktiskt, för den hade rätt benämning innan, så den heter fortfarande 790. Här ser vi den här nya toalettlösningen. Då är det en historia som man lyfter ut där och tömmer den här 55 liters tanken. Jag ska visa lite mer på det strax. Fint garage här, möjlighet att hänga grejer. Och det garaget är ju inrätt från början där med bra fack på sidorna. Garagedörrarna är ju numera sedan redan förra året lite större också. Så att det är smidigt att lasta. Ni ser den nya stripningen och nya kjolpaketen längs kanterna. Att de ser lite annorlunda ut nu. Vi sveper runt bilen lite så ser ni också att markisen sitter monterad på taket. Så att det är inga markisarmar som går i dörren eller så här. Utan det sitter lite högre upp där, det är jättebra. Snyggt Imperial-märke tycker jag. Nu ser vi den här toalettlösningen då, att nu är den utdragen för tömning och då går det ut en slang och sen sätter man den här på gråvattenstömningen helt enkelt och så tömmer ut där. Och sen när den här 55 liters tanken är tömd, då avslutas det med att det spolar igenom det här systemet med lite färskvatten då, för det ska vara rent till nästa gång. Vi tar en titt i Kabe Novum 750 också. Den här bilen är en halvintegrerad och den har ett bord som är uppfällningsbart här som ni ser. Och den har toaletten längst bak och långbäddar. Ger riktigt bra toalettutrymme där bak. Här ser ni designen. Allting följer samma designspråk som vi har sett i de helintegrerade bilarna också. Den här softa luckorna. Den här har ju ett fantastiskt badrum längst bak med en stor duschkabin. Den har lite förrådsmöjligheter bakom den, garderob bakom toalettstolen. Och sen ser ni badrumsskåpen här. Snyggt och fint. Och vi ser framåt i bilen här hur det ser ut. Köket med ugn under diskbänken här. Och det här klaffbordet man lyfter upp. Smidigt att fälla ner där om man behöver lite mer plats så att säga. Och här har vi en Novum och en klassikbil som står. Jag var inte inne i dem och filmade faktiskt då. En nyhet för 2026 är Kabe Abisko. Det är ju tidigare Kabe Van, men alla Kabe Van heter numera Kabe Abisko. Ett namnbyte som gör att bilarna känns helt rätt.
KB Vän är kanske inte lika roligt som KB Abisko. Det talar mer natur, frihet och så vidare. Den här KB Vännen har vi gjort en film om tidigare, men jag tar en titt i den här också. Man har fått plats med väldigt mycket på ganska liten yta. Toalett och dusch kikar vi in i här. Vi har kylen där och lite skåp, och sen längst bak har vi 2 långbäddar då, som man kan också dra upp så man får det här utrymmet hela vägen bak här. Sen har vi KB Affinity by KB då. Och 2 bilar fanns med på den här visningen. Jag sveper runt den första här, så ska vi ta en liten titt in i den också. Den har den här gråa inredningen som kombinerat med trä då. Vi har köket och vi har långbäddarna bak på denna. Toalettlösning här. Med duschmöjligheter. Kobbe ställde också ut här och visade 2026 modellerna av husvagnarna. Här har vi Kobbe Imperial 740 som vi ska ta en liten kik in i också, så ni får. Vi tog nog bara en snabb pik i den där, för det var väl folk inne i den. Så vi tar en kik i Kobbe Imperial 630. Den är en riktig schysst vagn med frontkök. En sån här har faktiskt jag och Anna-Karin haft tidigare. Då har man köket längst fram här, vilket ger en soffa och en fåtölj som kommer efter köket här, så man sitter i mitt i vagnen kan man säga. Och här framme har vi då stora ljusinsläpp vid köket, och vi har spis och ugn, mikro även i denna. Om vi sveper bakåt här så ser ni den här soffan och den här goda fåtöljdelen av soffan där. Här har man tv normalt sett då, aircondition på den, och så har vi 2 långbäddar. Vi känner igen designen på luckorna och så. Och längst bak så har vi det här fantastiska bakre toalett- och duschutrymmet med en stor duschkabin, handfat, spegel, förvaring. Och sen har vi handdukstork, ett skåp bakom toalettstolen. Där kan du stänga till om du vill. Stora fina fönster. Härligt utrymme framöver här med soffgruppen, tvn, lite förvaring där och så det här härliga köket. Ja, det är en riktigt läcker vagn faktiskt. Sen sveper vi lite över Kobbes andra vagnar här. Lite mindre varianter, lite olika typer av storlekar och inredningar. Passa på att kolla på detta på Elmia. Där kommer ju visas mängder med husvagnar också. Här har vi en 520. Tar en liten titt i den också. Här har vi en klassisk soffa längst fram. Och köket här. Mycket arbetsytor. Snygg belysning. Och så har vi en sån här lite mer fransk bädd. Kyl och frys, förvaring och så den här toalett och dusch på sidan här då.
Det är väl egentligen ingen dusch i denna, nej, utan det är bara toalett där. Handdukstork. Tack för att ni har tittat på denna sneak peek av Kabes 2026-nyheter. Det kommer mer, så passa på att följa våran kanal Arnstrands husbilsresor. Prenumerera och gör tummen upp. Och ställ gärna frågor så ska jag försöka svara på detta med så mycket jag vet. Vi ses igen, häng med, hej då!